bra tycker jag. Två träningsdagar ihop. Mixat lite yngre med de äldre rutinerade, vilket jag tycker är bra. Och jag tänker att det är lite så vi bör jobba i svensk tennis och så som jag vill jobba. Jag tycker att de yngre tjejerna har gjort det bra och försökt att ta med sig den här erfarenheten. Dels att kunna fråga tjejerna lite saker som de har funderingar på, men också just att känna den här bollen och vad behöver jag göra på träningsbanan. Jag behöver kanske sätta bollen x antal gånger mer för att ligga kvar i poäng och så vidare. Så att jag tycker att de här träningsdagarna har varit lyckade. Och nu hoppas vi ju att alla kan föra med sig det och ta med sig det positiva in till tävlingen då. Det har varit jättebra dagar. Fått träna med varandra. Känna på gruset. Det är lite hala banor här i Ystad. Jättebra, förberett oss bra, kört lite poängspel. Känns som att vi kommer väl förberedda och ska bli kul att köra igång nu. Ja, så bra att känna på banorna, komma ut igen, bra väder. Jag var bara här i söndags dock, men kul att träffa alla igen. Det var ett tag sedan Båstad sist, så det är kul. Så här finns ju chans att samla på sig riktigt bra erfarenhet. Ja, men jag tänker det. Vi hade ju en tuff dag i kvalet igår. Men återigen, en lärdom. Man får se det så. Jag gillar inte att vara för negativ, utan jag är helt säker på att alla de tjejerna som fick chansen i kvalet fick med sig kanske en, två saker in till sin träning nu framåt. Men självklart så ser man ju lite spänd på dagen med Fanny då, som går in i ett nordiskt möte mot Malene Helge och sen Rinaldo, hemmatjejen, verkligen hemmaplanstjejen. Det blir spännande och så hoppas vi självklart på lite vinster, men en bra prestation kommer man åt.